Felix Elofsson, du tar Skåne in i de olympiska spelen vad gäller skidor i alla fall. Hur är det att få komma hit och vara i alla fall lite gulröd? Ja, det är väldigt kul. Det är väldigt, väldigt roligt. Men ja, man är ju som sagt här för Sverige, men det känns väldigt kul att ha det gulröda hjärtat, eller vad man ska säga. Berätta om din resa hit. Du gör OS-debut här. Jag tänker, det är nog inte så många som har koll på dig. Hur skulle du summera din resa fram hit till OS? När resan fram hit till OS började väl som en skidgalen skådning som var helt förtvivlad varenda gång jag var tvungen att åka ifrån snön. Sen så har det varit hårt jobb och mycket, mycket tjat på mig själv och folk runt omkring för att få den hjälp jag behöver för att ta mig hit. Och otroligt tacksam för all den hjälpen. Och sen så, om man tittar på denna säsongen, så började det väl ganska stabilt, mycket stolpe ut, låg precis utanför finalfält i många tävlingar, fick chansen att komma in bland topp 16 i Deer Valley, åkte bra och slutade med en 8:e plats och förtjänade den här platsen, så att det känns väldigt kul att vara här. Du och dina två kompisar är först ut av alla svenskar här på plats, så ska du liksom bli och inleda det olympiska spelet för Sverige? Ja, nej, det är väl kul. Det blir väl att sätta ton lite grann för spelen, men jag hoppas att vi kan bidra till en bra anda och peppa igång folk liksom. Om du får sätta ett drömscenario inför de här tävlingarna, det perfekta åket, den perfekta placeringen, hur låter det då? Alltså, då står man ju högst upp på pallen självklart, annars hade jag inte varit här om jag inte var tävlingsmänniska. Men om vi ska vara lite realistiska kanske, så på en bra dag så vet jag att jag kan vara topp 10, och är jag det så kommer jag vara väldigt glad när jag åker härifrån. Hur har du planerat dina åk? Mina åk kommer vara i kvalet, så kommer jag gå ner lite grann på hoppen, satsa på fart och teknik, hoppa stort, inte så svårt. Skulle det vara så att jag inte går vidare från första kvalet, då kommer jag att chansa lite mer, gå upp på större hopp och eller svårare hopp helt enkelt, och de kommer jag även ta med mig in i finalen. Lite rock'n'roll? Lite rock'n'roll är det som kommer krävas. Jag måste ligga på gränsen här för att få ner de resultaten som jag vill. Och jag är här, jag har ingenting att förlora, det är bara gasa.